Våra skotarkranar är designade för att ha en bra harmoni mellan maskin, kran, hydraulik och grip. Och de är också designade med ett minimalt med utstick från kranen. Och ett exempel är teleskoparmen som ni kan se här. Den är designad med ett minimalt utstick uppåt. Och det här är viktigt när man kör i täta gallringar, för det minskar risken att kranen slår i och skadar kvarstående träd. Maskinen eller kranen har också en välskyddad slangföring ända ut till gripen. Och den sista biten, då går slangarna ner genom länken och sen går hydrauliken i en svivel genom rotatorn och ner till gripslangarna. Och det är det här som är våran Protec-länk. Och det här gör att man inte får någon slanglyra mellan kranspets och grip som det är lätt att haka i och slita sönder när man är inne och kör i täta gallringar. Den här kranen kan också väljas med olika räckvidder, kombi eller enkelteleskop. Man kan välja till en kranvåg, Protec Scale. Och kör man mycket i brant terräng så går det att utrusta den med en integrerad krantilt för att bibehålla svängkraften i kranen